Och de blir mottagna av Maria Larsson där som är landshövding. Tidigare minister i alliansregeringen, men nu är landshövding i Örebro. Nu kommer även Chris O'Neill tillsammans med prinsessa Madeleine och Chris O'Neills mamma kommer även. Så nu kommer de flesta i delarna. Nu ska vi se om vi kan få några bra bilder och inte att jag står för här. Och förhoppningsvis kan vi få växla några ord med någon i kungafamiljen. Som ni ser på bilden är alltså kronprinsessan tillsammans med prins Daniel. Kan vi få ställa några frågor? Prins Carl Philip, kan vi få ställa några frågor? Hur känns det att fira pappa som fyller 70 år? Är de sprang förbi här? Nu ska vi se prinsessa Madeleine. Prinsessa Madeleine. Prinsessa Madeleine, kan vi inte förställa några frågor till dig? Vad har pappa kungen haft? Ja, de smiter förbi här, det märker ni. Det var alltså prinsessa Madeleine med resten av syskonskaran som smet in och inte ville stanna. Men fint klädda var de i alla fall.